Hej på vänner, Fredrik här med en ny video. Och den här videon tycker jag är jättespännande. Jo, det ska handla om Victron Energy's Global Link 520. De har uppgraderat den. Och det här tror jag är många som har väntat på. Så. Ja, är ni intresserade? Ja, men då så, häng på. För det här är någonting som jag tycker är spännande och det har ett stort värde till husbilsägare. Häng på! Ja, vad är då en Global Link? Jo, en Global Link för er som inte vet ännu i alla fall vad det är en device, en produkt som Victron Energy har i sin portfölj som gör det möjligt för oss att läsa av data ifrån, på distans. Låt säga att vi har Global Linken installerad i vår husbil och då skickar den information till vår telefon via 4G-nätet. Det vill säga om vi har batterishunten eller smartshunten, batteriövervaken och smart solar till exempel inkopplad till Global Linken så kan vi då läsa av på distans datan då. Och ja mina vänner, förut så hade vi ju då Global Linken, den var liksom begränsad. Och jag är så uppspelt just nu för att jag har ju passion för just Victron Energy-produkterna. Jag tycker de är smarta och de gör det ännu mer smartare. Och jag tror faktiskt så här att många av er där ute har ju frågat sig varför är det begränsat? Jo, och det jag säger är begränsat som det var förut. Det var ju att till Global Link så fanns det två ingångar. Och Global Linken hade då, ofta så hade man kanske en smart shunt kopplad via direktkabel till Global Linken och en smart solar kopplad till Global Linken. Och den tog emot informationen från de här två devicerna och skickade då information till via Global Linken då, till vår telefon. Och där såg vi då datan. Det som har hänt nu, mina vänner, det är ju då att Victron har tänkt till. Och jag tycker det är helt suveränt. De har alltså, istället för två devices så kan vi nu koppla in 10 devices. Via blåtand, BLE, Bluetooth Low Energy. Och det är ju en happening tycker jag. Det gör det enkelt att installera, inga kabeldragningar. Vi kan också koppla in flera produkter till Global Linken som sen skickar datan till oss och så kan vi läsa av i telefonen via Victron Connect-appen. Och inte nog med det. Det är ju så att de har ingått ett samarbete med Ruvi. Och den här var ju rolig. Den här lyser rakt igenom. Men vad är Ruvi? Jo, det är ett finskt bolag. Ruvi. Och den här pucken gör det möjligt för oss att läsa av luftfuktighet, motions, alltså rörelse och temperatur. Och det är ju suveränt tycker jag att ha en sån här puck då. Jag menar, om vi ska ställa ifrån oss bilen, avställa bilen och vinterplacera någonstans, så har vi ju fortfarande koll på det. Luftfuktigheten, temperaturen. Och vi kan ha många såna här puckar installerade till Global Linken. Som jag sa förut, 10 devices, blåtand. Och jag vet att de håller på, det kanske redan är gjort, att de ska ha upp till 25 devices. Och då är det ju då Ruvi-puckar plus Victron Connect eller Victron Energys olika smartprodukter. Då. Smart står ju för att de har blåtandskommunikation. Det kan ju vara allt ifrån ja, invertern till smartshunten till smartsolar och en massa olika puckar. Vi kan ha de här puckarna, kan vi ha flera stycken inomhus. Vi kan ha dem utomhus också. De är IP65-klassade. Och det här tycker jag är jättespännande. Just den här biten, att de har de här tre parametrarna. Temperatur, luftfuktighet och motions då. Och det här tycker jag är häftigt. Det är mycket som kan hända nu fantasimässigt att sätta igång. Och det här tycker jag är kul och spännande. Just den här produkten är ju någonting som
jag känner är ett stort värde i. Där vi har lite koll på distans om vi sitter hemma. Går ut och tittar, ja men luftfuktigheten är bra, temperaturen är sådär. Vi kan ha en temperatur inne, vi kan ha en temperaturpuck ute då. Och så vidare. Och Global Linken har ju också, för er som inte vet, det är digitala ingångar och relän som sitter inne. Och vad innebär det då? Ja, vi kan ju via Global Linken skicka larm till exempel. Om vi har brandlarm. Vi kan få Global Linken att skicka oss ett mejl som säger att brandlarmet har gått igång på något vis. Eller ett skalarm och så vidare. Vi kan med relä till exempel styra ifrån vår telefon webbaston och sätta igång den. Låt säga att vi är på jobbet och vill, ja men om en timme ska jag iväg med husbilen. Ja, aktivera relät. Bing! Och det är kopplat till webbaston. Och webbaston går igång och vi har en varm bil. Ja, alltså det är så mycket spännande saker som man kan göra med Global Linken just nu. Och det här är ju en helt, det är en revolution tycker jag. Just, och jag tror att det är många som har väntat på det, eller de har frågat sig, varför har Victron inte tänkt på blåtand? Nu är det dags. Nu är det dags. Nu har de också ingått ett samarbete med Ruvi som öppnar upp möjligheter att kunna läsa av data då. Och jag kommer att lägga under den här videon länkar till Global Linken så att ni kan läsa i lugn och ro igenom vad den har att erbjuda. Samt så kommer jag också lägga länk till Ruvis hemsida så ni kan läsa vad de har att erbjuda med. Och skulle ni behöva hjälp med installation, konfiguration och så vidare, så vet ni, jag finns här för er. Skicka mig ett mejl på livsstil2slivsstil@husbisvloggen.se så bokar vi tid. Det är inga problem. Och en annan rolig finess i Global Linken, det är faktiskt det att det finns en funktion i den som heter, det är en spårbarhet. Som jag sa innan så skickar den information via 4G-nät. Och i Global Linken så finns den funktionen också att vi kan se vart husbilen är. Vi kan spåra den alltså. Och vi kan sätta upp ett geofence. Det vill säga att du får ett larm om den går utanför ett visst område. Det kan ju vara bra om vi kanske hyr ut husbilen. Eller lånar ut den om man vill ha lite koll på vart är ni någonstans. Jag vill att ni ska vara inom det här området. Har de gått utanför det området så går ett larm. Och vi får reda på det. Det finns mycket roligt i Global Linken. Som sagt, är det intressant med Global Linken så lämnar jag en länk under den här videon. Klicka på den så kommer ni direkt till Global Links presentation med hur den fungerar och vad den innehåller. Och jag tycker det är jättekul förut. Förut var vi begränsade med den här kabeln till Global Linken. Det är vi inte längre. Nu kan vi kommunicera med 10 devices blåtandsmässigt plus 2 då med kabel. Och jag vet som sagt vad, som jag sa innan, att jag tror att de håller på att jobba med upp till 25 devices. Och just att kunna få veta temperatur, luftfuktighet när vi har kanske vinter ställt av vår bil. Och som sagt var, så drar inte Global Linken mycket alls. 20 milliampere. Ja, det här tycker jag är jättespännande och jättekul att få dela med sig av med den här informationen angående Victron Energies Global Link. Och jag tror så här att de har lyssnat på oss kunder med just den saken, den var begränsad förut. Nu kan vi se devicerna, allt ifrån inverter, smartskunt, smart solar, solcellsregulatorn då, och sen har de då ingått ett samarbete med Ruvi. Och den här tycker jag är suverän. Som sagt var, temperatur, motion och luftfuktighet. Vi har full koll på vår husbil. Ja, mina vänner, det var allt för den här gången. Jag tyckte det var jättekul att få dela med mig av den här informationen. Global Linken har uppgraderats. 10 devices blåtandsmässigt kommunicerar med Global Linken. Vi kan ta emot datan då. Plus 2 direktkabel devices då. Så 10 plus 2. Och jag vet att de håller på att jobba med upp till 25 devices. Det kanske redan är gjort när ni tittar på den här videon. Jag har ingen aning. Men gå gärna ut och läs lite om Global Linken. Jag har lagt länken här under. Gå gärna ut och läs om Ruvi, som jag sa.
mäter temperaturen åt oss, luftfuktighet och rörelse, motions. Jag kommer lägga den länken nedanför den här videon också. Okej, mina vänner, ta hand om varandra. Kör snyggt, som vi brukar säga. Tills nästa gång. Hej då!